Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Masto, det blir dags för årets sista match i SHL. Hur har matchdagen startat upp här i Bern Arena? Nej, men startar upp som vanligt här med lite möten och gå igenom vad vi ska göra och sen lite värmning här inför kvällen då. Så att, bra känsla. Luleå står för motståndet ikväll. Tankar om Luleå som motstånd? Nej, men det brukar bli täta och jämna matcher här mot Luleå. De är väldigt konsekventa i sitt spel och vi är också konsekventa i det vi vill göra. Så att, det brukar bli tätt och tajt. Gäller att göra färre misstag än vad de gör ikväll. Så, och spela med den intensiteten som vi vill på hemmaplan så ska det nog gå bra. Stark 3 poäng mot Leksand här hemma i lördags. Vad kan vi ta med oss från den matchen? Jag tycker vi kan ta med oss mycket. Drivet mot målet, vår offensiv generellt. Jag tycker vi spelar ut där på ett bra sätt. Sen finns det alltid saker att skruva på. Det är ju så det är under en hockeymatch. Men vi vann 6-3 och det finns olika sätt att vinna på. Starkt att kunna vinna. Din kedja med Eklind och Ekström har fått mycket beröm här på slutet. Eller ja, egentligen under hela säsongen. Vad är det som gör er framgångsrika ute på isen? Nej, men jag tycker vi har ju spelat tillsammans ganska länge nu till att börja med. Vi känner varandra bra och jag tycker från egentligen starten den här säsongen att vi liksom har kuggat i varandra på ett bra sätt. Vi behöver inte tänka så mycket där ute utan vi agerar mer och så hjälper vi varandra att lösa situationerna som uppstår. För det är svårt att prata om allt, det är så många unika situationer under en match. Så att, som sagt, vi hjälper varandra att lösa de situationerna på ett bra sätt. Då kan det se intensivt ut, men det är väldigt enkelt. Efter matchen i lördag sa jag att jag aldrig har sett dig bättre. Bortsett från mitt beröm då, hur känns den egna formen? Nej, det känns bra. Jag tycker samma där. Jag tycker jag har bra form och har egentligen hållit en jämn hög nivå under hela säsongen. Så att, sen får jag lite utdelning för det nu, vilket såklart är roligt. Men ja, jag vill bidra på alla sätt jag kan och just nu så känns det bra. Så att det är bara fortsätta. Julen närmar sig nu. Hur ser dina julplaner ut, Masto? Hem till Stockholm en sväng med familjen och sen Västerås en snabbis och sen ska vi vara här i Örebro under julafton då och för att sen 25 åka till Schweiz och spengla cup då. Julklapparna inhandlade? Julklapparna inhandlade tror jag. Det ligger massa där under granen i alla fall. Så att, eller massa gör det inte, men det ligger paket där så jag hoppas att vi är klara med det. Jag vet att du har dina rutiner. Hur ser dina rutiner ut fram till nedsläpp ikväll 19.00? Jag brukar säga att jag inte är vidskeplig. Jag tror att jag är ganska vidskeplig. Jag kommer hem, tar det lite lugnt. Sen försöker jag vila lite. Brukar inte somna utan jag sover på natten istället. Det är enklare. Sen brukar jag vara här ganska tidigt. Förut var det en timme innan. Nu brukar jag vara 45 minuter innan samling. Så gör man ju en massa grejer i hallen också. Så att, det är en del för att ställa sig in mentalt på att vinna en hockeymatch. Härligt, Masto. Stort lycka till ikväll. Tack så mycket.